Hej hej och hjärtligt välkomna tillbaka till det 19:e avsnittet av Car Mechanic Simulator 2014 på Rickeborg. Trevlig och alldeles angenäm tisdag på er kära tittare och bästaste vänner. I förra avsnittet så fick vi in den här gula fina bilen i vår verkstad och vi skulle lösa följande problem. Det var att han tyckte om att showa off till sina kompisar och han undrade, eller hen undrade om hen hade haft sönder någonting på bilen. Och vi skruvade bort en hel del delar som ni ser. Men vi kom aldrig riktigt fram till vad problemet kunde vara. Jag kan titta oljan, det minns jag inte om jag gjorde senast. Ja, den bytte vi, just det. Så var det. Men jag kommer att lägga dit sparkpluggarna, eller alltså tändstiften, tillbaks. Och sedan ska vi ta och se om jag får en snilleblixt. Får jag ingen snilleblixt så får vi ta och googla för att komma vidare. Nej. Så där. Nej. Det är så noggrant. Det är så petigt, kära tittare. Och dit med den där. Ja, som sagt, hoppas att allting är riktigt, riktigt bra med er, kära tittare, idag. För att med mig så är det riktigt nice. Tackar som frågar. nej, men ja, det är riktigt bra med mig. Oj. Ännu bättre om det inte skulle vara så pet noga med kontrollerna. Men det är det uppenbarligen. Det ska vara så precis för att man ska slippa till att skruva. Hit med den där också. Har vi någon mer del borta ur motorn? Jag tror inte det, nej. Då ska jag ta, innan jag skruvar dit däcken. Jag ska titta en sista gång under bilen för skojs skull för att se om det kan vara någonting där. De där rubber bushings och de kollade vi senast. Så de var bra. Var sitter... Nej, de där. Det kan hända att vi bytte. Jag minns inte om det var på den här bilen eller den förra bilen som vi... Alltså, förra bilen i förra avsnittet som vi bytte. Bensintank... Eller bensin... bränslefilter och bränslepump. Men... ja... Tyvärr så har jag inte kommit på vad det kan vara som är problemet. Så jag tror faktiskt, kära tittare, att vi får ta och googla. Och, ursäkta. Jag vill passa på att be om ursäkt ifall det är någon som har skrivit i kommentarerna på förra avsnittet vad det var som var problemet. Men den här videon spelas in innan den videon ens har publicerats. Så därför kan jag inte ta ställning till det riktigt. Men om det är någon som har kommenterat någonting på förra avsnittet angående vad som kan vara problemet, så tack så jättemycket ändå. Det är riktigt nice. Car Mechanic Simulator 2014 och det är 51. Order 51. Ja, som sagt, det är väldigt roligt ifall ni vill hjälpa mig här med verkstaden. Okej, det är brakediskar också tydligen. Replace both front left. Aha, alla brakediskar. Det är de tydligen som är dåliga. Vad dumt att vi aldrig skruvade bort den här brakekaliper. För då hade vi sett att det faktiskt var så. Oj, 22% och 13, jösses. Ja, nej, jag skruvade aldrig bort den här brake-kalibern. Det var väldigt dumt, inser jag nu. Det borde jag ha gjort. För att då hade jag sett med mina egna ögon att det var det som var problemet. Drivaxlarna bak till har vi bytt och brake pads sen ska också bytas. Och sen så borde det vara okej.
efter det. Vi ska titta lite nu. Det är 4 breakpads vi ska ha. Vi går till datorn och fixar det på en gång. B som i breakpad 1, 2, 3, 4. Sådär ja. Ja, som sagt, det betyder väldigt mycket ifall det är någon av er som har skrivit i kommentarerna på förra avsnittet av Car Mechanic vad det var som var problemet. Att det faktiskt var det här som var problemet. I så fall så vill jag lämna ett stort tack till er. För att som sagt, den här videon spelas in innan den videon har publicerats. Så jag kan inte ta ställning i det här skedet till om det är någon som har kommenterat. Men som sagt, tusen tack ifall det är någon som faktiskt har gjort det. Nu vet vi i alla fall vad som var problemet. Och det är bra. Ah, där har vi. Just det. Tjoff. Vi tog bort fjädringen i förra avsnittet. Vi gick riktigt på djupet, men vi kollade aldrig det mest basic som finns. Och det... jag känner mig ganska dum just nu, måste jag säga. Som aldrig tittade på bromsskivorna och det. Så det var lite klantigt av mig. Jag ska försöka att komma ihåg det till nästa gång. Så att jag inte gör om samma misstag igen. För att det skulle vara dumt. Och så tar vi andra sidan. Och likadant här. Förlåt att jag sitter så tyst, kära tittare, men jag vet inte vad jag ska säga riktigt för att jag håller på att skruva. Ha mig alldeles förskräckligt massor. Nu har vi bara 4 stycken dåliga breakpads. De säljer vi. Tjoff, tack så mycket. Då borde ordern vara klar. Det är den också. Vad bra. Då tar vi och stänger av min iPad. Alltså inte stänger av den helt. Men gör så att den blir svart. Medan vi väntar på att nästa jobb ska komma upp. Så ska vi försöka själv här nu på och försöka komma fram till vad som är problemet med den här bilen. Vi ska inte göra samma dåliga misstag som förra gången när det var så enkelt som brakepads som var sönder. Nu ska vi se. My boss told me to come here with the company car for major maintenance, but I haven't been told what needs to be fixed. It has to be in a perfect condition and the firm will pay. $7,500. Oj, det är bra. Replace or repair all damaged parts. Change oil. Då börjar vi med det som är mest självklart. Och det är att byta olja. Så. Det gör vi. Jag tror att jag sa det i förra avsnittet också. Men jag säger det igen. Det här verkar. Alltså det här med att byta olja. Så verkar vara. Väldigt centralt numera. I Car Mechanic. Så där kanske. Nu ska vi se. Tjoff och tjoff. Nu hoppas jag att jag har gjort rätt där. Så att oljan faller ner på rätt ställe. Tjoff och tjoff. Jippi! Bra där. Hurra. Då tar jag och lägger bort. Jag tyckte att jag såg en dålig del här under bilen. Den tar vi bort med detsamma när vi en gång har upp bilen lyft. Rubber. Bushing. De såg inte heller så bra ut, så de tar vi också bort. Det var den här delen, som suspensionsarmen, som jag tyckte såg dålig ut. Så den tar vi bort. Drivaxeln såg också ganska dålig ut. Oj, jösses, det är mycket här som ska fixas. Vi kommer nog troligtvis inte att hinna göra allt i det här avsnittet, men vi kämpar på.
Oj, nu måste vi suck. Sådär. Vi får åtminstone väldigt bra betalt för det här jobbet. $7,500. Så det är... Oj. Nej. Det är alltid någonting. Så det är riktigt bra. Bort med den där också. Bra där. Hur är det med... Den där såg bra ut ändå. Vad bra. Oj, nu ska vi titta. Vad har vi för dåliga delar? Vi har... just det, vi kan kolla rubber bushing här bak till med detsamma. De ser ganska bra ut. Åtminstone den i ena sidan såg bra ut. Andra sidan såg dålig ut, så det var tur att vi tittade. 3%! Jösses. Vilken tur att vi tittade faktiskt. Det var det absolut. Nu ska vi se, nu ska jag försöka memorera vad vi ska ha. Vi ska ha 2 rubber bushings. Vi ska ha... Ja, vi börjar där tror jag. Jag har så kort minne så vi ska inte överanstränga det i onödan. Nu finns det säkert de som kan argumentera för att jag ska lära upp mitt minne. Det borde jag kanske göra. Rubber bushing. 1 och 2. Och sedan ska vi ha... suspensionsarm rear left A. Rear left A. Och så ska vi ha front right. Rear left A och front right. Suspension. Vi ska se. Rear left A. Och front right. Var det så? Jag måste titta. Visst var det? Rear left A har vi där och sen ska vi ha front right. Just det. Okej. Okay. Front right. Bra där. Tjoff. Då tar vi och lägger dit de delarna. Som sagt, det verkar vara riktigt mycket som ska bytas på den här bilen. Men det är bra för att jag får åtminstone bra med cash för det här arbetet. Så det är alltid någonting. Det är alltid en liten tröst. nej men... Ah, just det. Shock absorber ska vi också ha. Men vi lägger dit det vi har redan. Så tar vi det andra sen. Rubber bushing. Och... sådär. Bra där. Suspensionsarmen kan vi också lägga dit. Nej, det kan vi inte riktigt ännu, för att vi måste ha en fjädring också i bilen. Så då ska vi ha suspension spring rear och shock absorber rear. Suspension, vi ska se, suspension, shock absorber rear och suspension spring rear. Bra där. Nu borde vi ha allt. Och kunna lägga tillbaka alla delarna. Sådär ja. En sprillans ny del. Den här bilen blir ju som ny. Efter det här. Ja, vi behåller den där borta tror jag faktiskt. För jag tyckte att... Vi måste skruva bort den här också. Jag tyckte att det var någonting som såg väldigt dåligt ut. Men innan vi skruvar bort den där ska jag ta och sälja de dåliga delarna. Eller väntas nu. Ja, det gör jag. Då måste jag göra så här. För att inte sälja den där. Avgasröret, för att då blir det så jobbigt. Om vi går och säljer det. För att det är bra och det ska skruvas tillbaks. Men jag tyckte att det var någonting annat här under bilen som såg dåligt ut också. Så det tar vi bort på samma gång. Det där borta. Jag kan inte så mycket om bilar så därför kan jag inte yttra mig om vad det heter. Riktigt. Usch, den här såg inte alls bra ut. Catalytic converter. Någon konverterare av något slag. 22% var den.
Det var inte så bra. Catalytic Converter V6. Okej, okay, en sån ska vi ha. C ska vi upp till. Catalytic Converter V6. Bra där. Shoff och... Sådär ja. Bra där. Nu så, kära tittare. Nu jobbar vi på. Som sagt, den här bilen blir ju säkert som ny efter det här. och det är ju lite det som är tanken. Faktiskt. Kanske det är extra viktigt trots allt när det är en firmabil så att säga. Ett företagsbil. Att den är i toppskick. För att det säger väl någonting utåt också till kunderna och konsumenterna. Att, och om företaget kör med en dålig bil, alltså en bil i dåligt skick, så då kan det hända att man inte kommer att handla av det företaget riktigt. Nu säljer vi den där för $234. Oj, det var mycket cash. Nu släpper vi ner bilen så ska vi ta och titta. Först vill jag titta i motorhuven för att se om det är någonting annat än bara det där drivaxeln som är dåligt. Jag genomför en snabb titt här. Inte någonting som man slipper till att ta bort i motorn. Ser du att det bara är dåligt. Oljan ska vi titta. Just det, den var tom förstås. För att den har vi tömt. Så dum jag är. Nej, men vi... Det där ska vi ha bort. Hur är det med oljefiltret? Det var bra. Okej, vad bra. Då räcker det att vi fyller på lite olja bara. Så löser det sig. Hur ser det ut nu? Oj. Vi vill nog ha lite mer olja, tack. Lite mer olja skulle vara bra. Så där till exempel. Oj, nu blev det max här. Men, nåja. Det går säkert bra ändå. Jag tror att vi tar och byter ut de delar som absolut ska bytas ut nu först. Så, och sen kan vi ta och titta på de övriga delarna. Om inte kunden är nöjd redan då. När vi har bytt ut alla de delar som med blotta ögat ser dåliga ut. Nu ska jag skruva bort den här bara för att titta på bromsskivorna. De såg bra ut. Vad bra. Den där ska jag ha bort. Bra där. Sen går vi till andra sidan. 11% för den där bara. Jösses. Inte alls bra. Vilken tur att du kom hit till min verkstad, kära kund. Annars skulle någon på ditt företag ha kunnat dö. I någon tragisk... Okej, nu är det ju kanske inte... Kanske inte så farligt, men det är nog ändå farligt att köra med dåliga delar på bilen. Så det är väldigt bra att du kom hit till min verkstad. För att nu fixar jag det här åt dig, kära kund. Nu ska vi se vad vi ska ha. Vi ska ha två stycken... Nej. En stycken drive axle och det ska vara en left. Sen ska vi ha sway bar, end link right och outer tie rod. Vi ska alltså ha drive axle left och sway bar right och outer tie rod. Bra där. Det fixar vi. Nu ska vi se. Outer tie rod. Och sedan sway bar. Sway bar link right. Och så ska vi ha en drive axle. Och det ska vara en left. Så där ja, bra där. Nu lägger vi dit de delarna. Och sedan så. Sedan får vi se om vår kund är nöjd. Min timer kommer att ringa väldigt snart. Så jag tar och stänger av den redan nu. Så att den inte behöver ringa. För att jag råkade ändå se att den snart tänker ringa.
Vi ska ta och titta nu lite, kära tittare, om min kära kund blir nöjd efter att jag har gjort det här. Eller om det krävs mera. Om det krävs mera så kommer vi att göra det först i nästa avsnitt. Men om kunden blir nöjd så tackar vi så hjärtligt för cashen som vi får. Så att så är det med den saken. Tjoff. Bra där. Och sedan sådär. Och sådär. Och dit med däcket också. Bra där. Är kunden nöjd? Det är den inte. Okej, då krävs det alltså någonting mera för att kunden ska bli nöjd. Och det var kanske inte bara det där. Nej, kunden är fortfarande inte nöjd. Så det är någonting mera som ska bytas. Vi säljer av det där eftersom vi inte behöver det längre. Okej, det är alltså någonting mera som ska göras här. Men vad det är, så det måste vi ta och klura vidare på nu i nästa avsnitt av Car Mechanic Simulator. Jag ska ta och tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att träffas igen nu på fredag, och då är det den 30 juli 2021. Och på fredag står det nu i mitt schema, kära tittare, att vi ska ta och testa ett nytt spel. Det har närmare bestämt blivit dags för det 49:e avsnittet av Rickeboy testar spel. Och vilket spel jag testar kommer jag inte att avslöja i detta nu, utan det får ni se om ni kikar in min YouTube-kanal nu på fredag den 30 juli. Tack för idag. Ha det så bra. Ha en fortsatt trevlig vecka, så träffas vi alltså på fredag den 30 juli klockan 14:00 i Sverige och 15:00 i Finland när videon kommer upp. Okej, tack för idag. Ha det så bra. Tji nixen och hej då!